Så den senaste tiden har jag sett otroligt mycket annonser och sånt här på nätet om massagepistoler. Och för ett tag sedan så lade Tobias Ludvigsson ut på hans Instagram att han gjorde ett sponsrat inlägg och man kunde vinna en sån här pistol. Det var jättemånga som delade det i sin story. Så jag tänkte att okej, jag måste ju bara testa den här. Så idag när jag satt och slösurfade på Facebook Marketplace så såg jag att det fanns en sån här massagepistol till salu i Skövde där jag bor för 1000 kronor. Så jag skrev till den här personen och då köpte den och nu tänkte jag skulle testa om den verkligen funkar. Okej, så den kom i den här lådan, eller jag köpte den i den här lådan. Och här har vi den. Massagepistolen. Så det verkar vara en hel del munstycken, 4 stycken. Lite olika som man kan sätta fast i pistolen. En laddare. Någon sorts gummiring. Och sen har vi självaste pistolen. Det är så den ser ut, eller det är så det ser ut när man unboxar den. Och här har ni den, pistolen. Det är inget märke på den. Jag frågade han som jag köpte den av och han visste vad det var för märke. Men ja, han sa att det inte var något märke på den, så okej, fine. Den kostar 1000 spänn, den är märkeslös, skitsamma liksom. Men den känns ändå ganska bra liksom. Den är lite vikt i den, den väger ungefär 8 hekto. Så känns bra att hålla i den. Och det finns 4 olika munstycken, så det här är väl det man har sett vanligaste. Bara att trycka i dem så sätter de sig i. Sen så startar man den på undersidan. En on and off knapp så börjar den lysa. Och här på baksidan så kan man starta den. Det finns en startknapp i mitten, en plusknapp och en minusknapp. Så när jag startat den börjar den att gå fram och tillbaks. Och sen finns det 20 olika lägen. Den vibrerar en hel del och låter en hel del också, eller inte jättemycket, men klart att den gör lite ljud ifrån sig. Och sen ska man ju bara ta den här och ja, massera vad man nu vill massera. Oh. Jävlar! Ganska bra kraft i den, man får en sjuk röst. Så munstyckena, jag vet inte riktigt vad alla de här är till för. Den här vet inte fan vad den är till för. Matilda! Man kan även se här bak hur mycket batteri man har kvar, så att jag har 99% kvar. Det är bara full gas att köra. Och eftersom jag fick den idag eller hämtade den idag så har jag inte hunnit testa den jättemycket. Men jag tänkte jag skulle testa den lite nu och se vad den går för. Men alltså rent bara när man tar upp den och känner på den så känns det faktiskt ganska bra. Och jag tror det här kan vara en nice grej, helt klart. Speciellt om man känner att man har lite styva muskler eller så som jag har nu, eftersom jag har suttit på träningen i 3 timmar och tränat ett långt distanspass eller ett distanspass med blandade intervaller i. Så jag är ganska så mör nu, så vi ska se vad den här går för. Så vad är egentligen slutsatserna för den här massagepistolen? Ska man köpa den eller ska man inte köpa den? Som sagt, den här köpte jag för 1000 kronor. Jag tror att det är ganska billigt, jag har inte gjort så mycket research. Men jag vet att det finns en märke som heter Hypegun. De verkar vara de som är ledande. De har bra grejer och de är robusta. Men de kostar dock lite mer. De ligger runt 3-4 tusen om jag inte har kollat helt fel. Och jag kollade faktiskt på en review där det var en kille som jämförde en billigare mot en sån här Hypegun som kostar lite mer. Och enligt honom så är Hypegun den dyrare, bättre på det sättet att den inte riktigt vibrerar lika mycket liksom. Om man tar den här billigare och sen så trycker man hårt mot kroppen, då känner man att det studsar liksom med så här. Och den orkar inte riktigt hålla kvar trycket. När man tar bort den så varvar den mer, och när man trycker hårt med den så orkar den inte riktigt, den sackar efter lite.
Och det tror jag är den stora skillnaden mot en billig och en dyr. Att på en dyr så orkar den verkligen med och hålla uppe trycket. Det är som en dyr borrmaskin eller vad som helst. Den orkar med. Batteriet är lite starkare. Men absolut, jag kommer att göra en till video när jag har testat den här några veckor. Och ja, vi får se om det är bra eller dåligt. Kan man öka sin prestation med hjälp av en sån här? Eller är det bara bullshit? Det återstår att se. Så om jag tyckte den här videon var bra, om ni vill, eller om ni vill att jag ska göra någon mer video, review på såna här roliga grejer, man är ju en prylnörd, så är det bara att kommentera nedan vad ni vill att jag ska göra. Jag kanske inte kan köpa vad som helst, men den här kunde jag faktiskt köpa. Och jag tror faktiskt att det här var ett bra köp. Lämna en tumme upp om ni tyckte det var bra. Glöm inte att prenumerera, så ses vi i nästa video. Tja!